Hej, vad mycket vatten det var här. Idag ska jag berätta om vattnets kretslopp. Vattnet börjar i havet och sen blir när solen skiner på vattnet så blir det varmt och stiger. Och vattnet bildar sig sen moln uppe i himlen. Och sen när de stiger tillräckligt högt så regnar det ner. Och så rinner det ut i havet igen. Ja, ungefär så går det till. Hej, jag kommer att tänka på en sak. Jag undrar varför vi har olika årstider. Jag vet en som vet hur det är. Vi går till han. Hej Rune. Hej, det är jag som är Rune. Ja, ni undrade varför det är olika årstider. Jo, det beror på att jorden snurrar runt solen. Och ibland får den mer ljus och ibland får den mindre ljus. Och så är det vinter och sommar. Det är därför det är olika årstider. Tack så mycket, då vet vi det.